Sunken treasure chest! Ha! 2 plats, 6 guld, 11 silver! Wow! Fast! Ja, nä.
från Pine Peaks musiken. Tralala. Estivating Nautilus, Estivating Nautilus, Nautilus, Estivating Nautilus. Jag vet inte, finns det där? September 2012 la Civilization 5 musik. Jo. Ja. Nu kör lite musik från Guild Wars 2 Rift. Jo, det är lite CV5 här då. Jo. Ja, visst är det så. La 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 la.
Shiny.
Time Troll Filler i hvert fall. Så vi gal. Work, measurable. Bice.